Grönlandsfrågan, högerns nya huvudvärk. Kan man bojkotta USA? Och så undrar vi om det är dags att kvotera in killarna i litteraturen. Det här är Mammons rike, där jag ställer frågorna och panelen levererar svaren. The kingdom of Mammon, economics, pop culture, finance, Mammons rika, Och när jag säger panelen, då menar jag såklart Agri Ismail, Fredrik Strage och dagens gäst, Jörgen Wittfeldt, chefredaktör för tidningen Kvartal. Ja. Och Kvartal, för er som inte känner till Kvartal, så är det alltså en tidning som Socialdemokraternas Magdalena Andersson anser är en publikation som kanske inte alltid levererar hela sanningen. Ja. Hur kändes det att höra henne säga detta? Ja, vi följde den där debatten med stor spänning, för det var första gången de körde på kvällstid sådär, och jag hade skrivit lite om det innan. Men att vi skulle hamna i debattstolen så att säga, det hade jag inte en tanke på. Så att jag erkänner att du blev ändå lite glad för det var marknadsföring. Ja, men det är lite dubbelt. Alltså, vi har liksom ingen intresse av att hamna i någon motsatsposition till Socialdemokraterna. Det gynnar inte oss. Det är inte så vi vill uppfattas. Men nu samtidigt, uppmärksamhet är väl bra. Liksom. Vi fick ju möjlighet att säga hur vi ser på saken samtidigt. Du är varmt välkommen till Mammons rike. Och det är sanning när jag säger. Bra. Mammons rika. Hörrni, månadens begrepp här i Sverige, det är den regelbaserade världsordningen. Smaka på det begreppet, den regelbaserade världsordningen. Det började med att amerikanska attackhelikoptrar flög in i Caracas och plockade Nicolás Maduro. Sen fortsatte det med att Donald Trump återigen deklarerade att han ville göra Grönland till USAs 51:a delstat. Ulf Kristersson och Carl Bildt har varit märkbart upprörda. Jimmy Åkesson och Henrik Jönsson har varit märkbart tysta. Men jag tänkte, vi börjar med att dissekera det här begreppet, den regelbaserade världsordningen. Har den någonsin existerat? Vad säger ni om det? Agri, du kan få börja. Ja, alltså så här. Så som jag ser det så finns det ju en mått av hyckleri som alltid har varit kopplat till konceptet. Där vi säger oss stå upp för vissa saker tills det inte passar längre. Men jag menar att det hyckleriet är värdefullt. Att hyckla om vare sig det är den regelbaserade världsordningen eller mänskliga rättigheter, att man säger att man står upp för saker fastän man ibland / ofta inte gör det, spelar roll. Och när man slutar ens låtsas som att man bryr sig om de sakerna, så är det en märkbar skillnad. När den regelbaserade världsordningen har funkat, som i Kosovo, i viss mån i Bosnien, i viss mån i Rwanda, så har den ju varit väldigt bra. Rwanda var ju väl lite väl sent. Det var alldeles för sent. Men man har ändå ställt folk till svars. Absolut. Och jag menar, om man kollar på Irakkriget som exempel, där jag tror att de allra flesta idag skulle säga att det inte var ett legitimt krig och så vidare. USA spenderade ju över ett år på att bygga upp, inte bara opinionen i det egna landet, men även liksom åkte till FN och visade lite bilder och bara, här pågår det saker. Det är inte vi flyger in och vi tar Maduro utan att ens informera kongressen, för att kongressen läcker. Ett hyckleri som ändå har någon slags betydelse. Vad säger ni om den utgångspunkten? Jag kunde inte sagt det bättre själv. Alltså jag tänkte just på Irakkriget, hur mycket möda de la ner på att bygga det här caset och hur jobbigt de tyckte det var när Joschka Fischer till slut sa, Tysklands utrikesminister sa, you have to make a case. And you haven't. Så de fick ju inget mandat och gjorde det ändå. Jag tänker att den regelbaserade världsordningen är lite som Trafikverket eller Transportstyrelsen som det nu heter, deras nollvision. Det är omöjligt att liksom få till i praktiken, men det är ändå en vacker liksom ambition. Fredrik, vad säger du om det? Om man har bott i El Salvador eller Vietnam eller Afghanistan eller något land som har använts som liksom spelpjäs av Sovjetunionen eller USA, så har man nog kanske inte märkt så mycket av den regelbaserade världsordningen. Men absolut, det är väl som en Batman, att myten kring Batman är bra för Gotham. Även om han inte hinner ingripa överallt, så är det något inspirerande med en sån myt. Du sa inledningsvis att Henrik Jönsson inte hade kommenterat Carl Bildt, men han sa ändå att i Nöjesguiden att Carl Bildt behöver uppdatera sin världsbild.
Och jag vet inte om det betyder att Carl Bildt också borde inse att USA inte längre står upp för frihet och de värderingar som vi förknippar med dem. Eller man menar något annat. My mistake att jag inte har läst Nöjesguiden. Den viktigaste politiska tidskriften. Att jag vill haka på där. För Jörgen, jag tänker, vi har en allt starkare och vitalare höger idag. Men antalet svenska trumpister, de är ganska svåra. Men en av dem är just Henrik Jönsson från 100.se. Tror du att Trump och hans syn på Grönland är på väg att framkalla någon slags politisk splittring inom högern? Det är ju svårt att vara trumpist för alla, tror jag, i Europa nu. Det finns väldigt få riktiga trumpister. De flesta är ju mest störda över hyckleriet. Allt man inte berättade om Biden och alla liksom övertramp som demokraten har gjort tidigare som man liksom blundade för. Det är mycket, om du tar Malin Ekman till exempel, så uppfattas ju då hon som nästan en trumpist. Jag tror inte att hon själv skulle se sig som det. Utan det är det här hyckleriet hon hela tiden återkommer till. Så jag vet inte hur många riktiga trumpister det egentligen finns i den svenska debatten. Nej. Frågan, är han själv en trumpist längre? Trump? Ja. Nej, det är intressant. Ja, men han filosofisk fråga. Han svänger ganska hårt fram och tillbaka mellan olika... Ja, det är svårt att vara hans pressperson. Ja, I Davos så sa han ju massa saker om Island när han menade Grönland. Och vad heter hon? Levitt, va? Fick stå där och bara, nej, men han pratade om att Grönland är en bit is, och det var det han menade, och att det hela tiden behöver försvara det som typ vänder hela tiden. Iceland. Ja, precis. Man skulle vilja se hennes medicinskåp. Stackars Caroline Levitt. Det är ju ett ganska dåligt namn på ett land som är helt täckt av is. Grönland. Island och Grönland borde ju faktiskt byta namn. Det får man ändå ge, tror jag. Ja. Sen är det intressant att de som kritiserar honom stämplas alltid som vänster. Ja. Nu är liksom Reinfeldt vänster, Carl Bildt är vänster. Frågan är, hur är det med Ulf Kristersson? Han sa ändå att Trumps uttalanden var hotfulla och hånfulla. Det låter som om han också är vänsterextremist. Alltså. Ja, men det är det här jag fikar lite efter. Om det finns liksom någon slags embryo till en spricka här. Och åter till den här regelbaserade världsordningen, så är det så att Henrik Jönsson och Johan Ingerö, de avfärdar det här som en europeisk vänsterfantasi. Men de har å andra sidan fått mothugg då av Timbros Andreas Johansson Heinö. Jag återkommer till det här. Kan det inte uppstå en spricka här just i liksom synen på Trump och hans syn på Grönland? Det som är jobbigt med Trump är ju att även om han framstår som narcissistisk och ibland nästan galen, så är det, eftersom han också är så oberäknelig, så är utfallet av vad han gör oberäkneligt. Jag brukar ofta återkomma till Reagan, där stämningarna, jag är så gammal att jag kommer ihåg stämningarna kring Reagan, att han var liksom en korkad skådis som skulle driva oss in i tredje världskriget. För att han rustade så mycket och sa att Sovjet var ondskans imperium. Utfallet blev ju ändå väldigt bra, så att säga. Sovjet kollapsade. Vem vet vad utfallet av de här liksom konstigheterna som Trump gör kan bli? Jag utesluter inte att det kan komma 2030 och leda till någonting som vi inte kan förutse nu, som faktiskt kanske är bra. Till och med. Du manar till visst lugn här. Ja, det finns många X-factors som inte vi känner till. Vad tror ni andra? Å andra sidan, håller Trump på något sätt på att väcka liv i en vänster då? Eller jag tänker, det här med liksom spricka inom högern, det kanske bara är vänsterpolitiskt önsketänkande? Nej, men alltså det är ju, så som jag ser det, om man ska kolla på det liksom det positiva och bla bla bla. Jag tror att det som Trump-rörelsen och många populistiska rörelser runt om i västvärlden insåg var att det finns ett stort missnöje med globaliseringen. Att många känner att det inte har gynnat folk i västvärlden. Vilket liksom, det är jobb som har försvunnit och så har vi kommit så här 20 år senare och man känner att alla mina jobb går dit och de i tredje världen mår bra och bla bla bla, vad får jag av det hela? Och jag tror att vänsterns på det hela liksom, när jag säger vänster menar jag på det breda sättet, där jag även inkluderar amerikanska demokrater och så vidare. Men deras stora misstag har ju varit att försöka hålla fast vid allt det här som en bra grej, fastän folket har vänt i den frågan. Och så länge man inte
inte liksom frammanar något slags alternativ. Var går vi efter det här? För jag tror inte om vänstern fortsätter att bara, men vi ska tillbaka till det. Om Trump ska bort så ska vi tillbaka till globalisering och free trade och allt ska vara exakt som det var förr. Var inte det bra? Så finns det väldigt många människor som säger, nej, det var fan inte bra. Å andra sidan har vi, nu är det kanske ett marginellt exempel, men Zoran Mamdani som är på något sätt, hade han varit möjlig utan Trump? Vad tror du, Fredrik? Nej. Hade Trump varit möjlig utan Obama? Nej. Precis. Tes, antites. Ja, verkligen. Men du nämnde den här artikeln av Andreas Johansson Heinöf som skrev för Timbro. Det är väldigt kul när han gör en poäng av att de högerdebattörer som hävdar att det aldrig har funnits någon liberal världsordning eller regelbaserad världsordning, att de låter väldigt mycket som citat vänstertomtarna som turnerade runt på efterfester och citerade Noam Chomsky om att det fanns inga normer, det fanns ingen moral, att det bara var bluff. Alltså någon typ av cynism som bara syftar till att förstöra saker. Jag vet inte om det syftar till att förstöra saker. Jag minns ju under Trumps första mandatperiod när han pushades gentemot Putin. Putin är så här, så här, så här. Och han vände sig till den amerikanska reportern och sa, men vad har vi gjort då? Vi har gjort hemska saker också. Det blev som en glitch där. Ja, Man bara, men vad gör du? Vi har liksom? också dödat tusentals människor. Vi gör dåliga saker ibland också. Man bara, okej, vad håller vi på med nu? Men det som är det nya med Trump också är att han döljer liksom inte egenintresset. Han gör det ju till liksom en fin sak. Att America first, vi bryr oss mest om oss själva och låtsas liksom inte vara någon världspolis som bryr sig om andra egentligen. Och en del tycker det är befriande också, tror jag. Man saknar Team America. När vi började skriva manus på det här avsnittet, då det var före Davos, då var på något sätt indignationen över hans Grönlands politik, den var monumental. Nu har det på något sätt kylts av väldigt mycket efter Davos som hölls när vi spelade in detta igår, och Stockholmsbörsen, om vi nu drar ekonomiska paralleller, drar någon slags suck av lättnad. Men det blir intressant att följa, får väl sy ihop det här ämnet med att säga. Mammons Rika. Hej, Katrin Kielos här. Tycker du att det snackas för mycket om populärkultur och för lite om tullar och obligationer? Börja lyssna på Världsekonomin istället med mig och Claes Molén. Nytt avsnitt varje torsdag på efn.se och i EFNs app. Mammons Rika. Vi stannar kvar i USA och konstaterar att USAs återfunna kärlek för internationell intervention och geografisk expansion har väckt kraven på bojkott av amerikanska varor. Vi ska ta och lyssna på ett ljudklipp hur det kan låta. Janne Larsson i Göteborg har bojkottat amerikanska varor i 1 år. Det är ett litet sätt att kunna protestera, men som jag har sagt förut så hoppas jag ju att många människor gör likadant och då blir det resultat. Ja, förutom Janne i Göteborg då, som uppenbarligen är en man med principer. Alltså det är närmast omöjligt att bojkotta USA och amerikanska varor idag. Vi sitter här med våra Apple-telefoner, vi är svårt beroende av Netflix, Instagram. Somliga har Levi's jeans, andra Carhartt-brallor och alla dricker Coca-Cola. Jörgen, jag tittar på dig med uppfordrande blickar. Du tänker på Coca-Colan eller? Ja, jag vet inte vad jag tänker allmänhet. på. Nej, men så här, det är klart att det inte går att bojkotta USA. Vi är ju så otroligt sammanflätade med USA, inte minst kulturellt då. Däremot så har jag själv personligen känt mig mycket mindre sugen på att resa till USA. Och det tror jag inte jag är ensam om. Och det är ju ett slags mini-bojkott. Jag gick ut på stan för att fråga den vanliga medborgaren hur han ser på det här med konsumtion av amerikanska varor. Donald Trump hotar att ta Grönland. Ja. Hur reagerar du på det? Det rör vi inte med så jättemycket. Alltså, jag tycker han gör det på fel sätt och kanske lite omoraliskt med liksom hur han säger att han liksom måste ha det. Han gör fel. Ja, det skulle jag säga att han gör. Ja, han är en idiot. Tycker jag själv. Har du börjat bojkotta amerikanska varor? Ja, jag skulle säga det. Har du slutat dricka Coca-Cola? Ja. Är du beredd att börja bojkotta amerikanska varor? Ja, absolut. Vilka då? Allt det står med amerikanska flaggan på.
Är du beredd att börja bojkotta amerikanska varor för det här? Sluta kolla så mycket YouTube och Instagram. Eller helt lägga av med Instagram och YouTube. Nej, det skulle jag inte göra. Där går gränsen. Ja, där går gränsen. Coca-Cola. Ja, inga problem. Det finns ersättningsartiklar. Men din iPhone då? Ja, den är svårare. Är du upprörd över detta så att du blir så anti-amerikansk? Ja, den måste man ju vara i det här läget. Är du beredd att bojkotta amerikanska varor? Ja, det gör jag. Faktiskt. För första gången gör jag det. Jag tycker ni är en idiot. Vilka varor? Allt. Du har dragit ner på Coca-Cola. Jag har aldrig druckit. Men du har en iPhone. Ja. Du ser lite ut som en som surfar mycket på Facebook. Nej, absolut inte. Absolut inte. Men en bojkott, ja. Ja, absolut. Agri, du då? Du som är så moralisk. Har du dragit ner på cola-konsumtionen och Netflix-tittande? Ja, jag har sagt upp alla mina digitala streamingtjänster. Varför? Jo, men jag har bestämt att i år ska jag titta på film. Jag ska inte bara slöknarka tv-serier och så. Och jag hade väldigt många sådana där Netflix, Disney+, HBO och allt vad det är. Så det har jag sagt upp nu. Vi får se det handlar inte om sig. att techmiljardärerna svassar. Nej, alltså, så här, det stora problemet med att bojkotta USA, även om man skulle verkligen hårdra det, vårt internet är ju amerikanskt. Alltså servrarna, hosting är 1 av 5 företag, AWS, Amazon Web Services, är ju så mycket större än de andra 4 och alla 5 är ju amerikanska. Och EU har ju via GDPR och Schrems 2, det finns massa mål där man bara, vi ska bort från det här. Även innan Trump kom tillbaka in i Vita huset. Men har inte byggt ett alternativ som är jämförbart. Det är fortfarande mycket bättre och lättare att skaffa hosting på AWS och hela internet är där. Och om inte vi hittar ett sätt att bojkotta det, då är det sak samma om jag dricker en lite cola eller inte liksom. Nomineringarna till Borås debutantpris, de är klara. 6 kvinnor blev det här året. Agri, du var ju nominerad till det här priset förra året. Ja. Men du är också besviken på bristen på mångfald det året. Nej, jag noterar bristen på mångfald. Nej, men så här. För 10 år sedan, om det hade kommit, eller man behöver inte ta 10 år sedan, för 2 år sedan, förra året, när det var Augustprisnomineringar och 4 av 5 böcker, eller 5 av 6 i skönlitterära klassen var Bonniers förlag, då blev ju folk jättesura. För att det var en dominans bland Bonnierförlagen och vad händer? Och det var en som var Norstedts. Och för några år sedan när det var en manlig dominans i litteraturvärlden, om det hade kommit ett pris med 5 eller 6 manliga nominerade så hade man ju gått i taket. Vad är det här? Det här representerar ju ingenting. Jag tror att vi i dagsläget har hamnat i en situation där den nya generationen författare, kvinnor, skriver bättre än män. De är mer intresserade av litteratur, de gör bättre saker på det stora hela. Och de läser mer. De läser mer. Och vi måste hitta ett sätt att få in männen i det här igen. De läser inte, de ser inte sin värld representerad, de blir inte nominerade till priser, stackarna liksom. Så kvotera in lite män, tänker jag. Vad säger ni andra om det här? Kvotering, nej. Nej, men alltså, det är en intressant notering. Ja, nej, men det är en intressant notering ju. Att när det är kvinnor liksom är mer framgångsrika än män så beskrivs det sällan som ett problem. Men jag tror att det där håller på att växla över nu. Det är ju lite fler och fler sådana diskussioner, inte minst kopplade till hur killar klarar sig i skolan och så. Men det är liksom en eftersläppning som alltid när pendeln svänger. Men är det ett problem då att män läser? Det här handlar ju ganska mycket om skönlitteratur. Skulle du säga att det är ett problem att män läser mindre skönlitteratur? Vi kanske behöver speciella böcker för män. Det finns. Har du hört talas om ljudböcker kallas det för. Ja, man inte kan läsa kan man lyssna istället. Men man får inte glömma det som, vad var det Parisa Liljestrand sa, vår kulturminister, att böcker är en otroligt viktig del av litteraturen. Nej, och romanen är ju ett ursprungligen för borgerliga kvinnor som deras underhållning. Liksom. Och precis, det är därifrån romanen kommer. Ja, dit är det nu. Och dit är det på väg. Det var intressant, jag har inte tänkt på det. Men vad gjorde männen medan kvinnorna satt hemma och läste då, på den tiden?
Ja, det är en väldigt bra fråga. Jobbade och drog in pengar. Men de läste ju också, men de läste inte romaner. De läste Romaner dagstidningar. Ja, precis. Det är ju De låg i främst... skyttegravar och dödade människor. Det gjorde Dog de. i difteri. Och... De låg på bårhuset. Det har alltid varit väldigt svårt att vara man. Verdun. Ja. Från litteraturen i Borås så rör vi oss världsvant till Stockholm. Vi ska prata om det planerade Nobelcentret i Stockholm vid Slussen. Och jag vet, stockholmarna, de gnäller över allt nytt som byggs i denna stad. Och jag vet, alla älskar att gnälla på modern arkitektur. Men frågan är om kritikerna inte har rätt den här gången. För vad fan är det här? Vad tycker ni egentligen om det här planen? Det är ju ganska, vad ska vi säga, kubistiskt. Jag tycker om det. Du gillar det, varför? Jag gör det. Nej, men varför inte? Så jag fattar inte vad det finns att inte gilla med... Men det är några lådor liksom med fönster på. Nej, men jag tror att det är liksom, det är en sån där klassisk kritik av arkitekturen, att man visar en så här skissad bild och så ska man kritisera den bara genom estetiken. Alltså det är ju hur den levs i platsen, och jag känner ändå att de har tänkt lite kring det. Men du tycker inte om den? Alltså, jag är den första att hålla med dig om att liksom, man ska alltid kritisera sånt som är modernt. Jag vill ha ett nytt hus med någon slags spegling av den här tiden vi lever i. Men jag tycker, alltså jag måste erkänna, min främsta invändning mot det här är, vad ska det användas till? Det är ju enormt. Det är enormt, och Nobelcenter har då sagt att det ska vara en mötesplats för akademi och allmänhet och kunskap och jada. Men vad ska dessa stora lådor fyllas med? Jag ser inte riktigt behovet. Antar att det ska sätta Sverige på kartan för Nobelpriset. En massa tomma hallar. Ja, men man kan väl fylla dem lite vad som helst. Har ni varit på Nobelmuseet? Ja, en gång. Det är ju världens största rip-off. Man betalar typ 100 spänn för att gå in där och se någon Nobelpristagares sax liksom. Men det är det. Nobelpristagare sax? Ja, Herta Müllers sax finns på Nobelmuseet. Vad klippte hon med den? Ja, men text. Ja. Typ hon gjorde en cut-up någon gång och den saxen finns där. Ja, man återvänder ju inte. Nej. Alltså det var ett väldigt diplomatiskt uttryck, tycker jag. Min frus föräldrar var på besök och de ville dit och jag hade redan varit. Och jag bara, men ni får gå in dit och jag gör något annat och sen ringer vi när ni är ute igen. Jag är så rädd för att kritisera modern arkitektur. Det känns som att ena dagen så klagar man på att något ser lite trist och betongigt ut och nästa dag så invaderar man Polen för man har släppts med av arkitektupproret. Så, men med det sagt, jag har alltid gillat KF-huset som ligger bakom. Men så bara har en glasfasad mot Slussen. Jag har alltid tyckt att det är en ganska stilig byggnad. Kan man inte ha lite med glas? Måste det vara så mycket sten? Men nu känner jag redan att det börjar rycka i högerarmen. Ja. Men vi ska titta på lite alternativa förslag som har kommit fram. Här har vi då, alltså när vi snackar modernitet, här är ju verkligen lite Sydney över hela. Men Frank Gehry möter Sydneys operahus. Ja. Men vem har gjort den? Den är superfin. Ja, verkligen. Jag gillar den Jag vet inte. Det ser lite ut som Le Havre, där de har en byggnad de kallar för yoghurten, Le Yaourt. Ja, just betong. det. Ja, den där har ju attityd. På ett helt annat sätt. Ja, samtidigt kanske det är ganska simpelt effektsökeri. Men det är lite av en skulptur liksom, som man också kan kanske ha museum och kongress och allt. Det ser ut som en byggnad i den här senaste Fantastic Four-filmen som utspelar sig i någon sorts 60-tals-stylad framtid. Mm. Ja, men ni gillar den här. Ja, jag gillar den jättemycket. Men jag inser också att den är väldigt lätt att gilla och den är gjord för att man ska reagera som jag gör nu. Jag tror inte killarna och tjejerna i arkitekturupproret gillar den här. Den här är ändå charmig, för den utstrålar liksom inte gammal sur socialdemokrati. Nej. Utan... Sen har vi ett annat lite mer radikalt förslag. Alltså en slags 3 kronor revisited. Vad gillar ni i den här? Det är lite Ceausescu möter Dubai. Eller Disneyland möter, det är väldigt Dubai. Alltså, jag älskar den också. Jag visste det, Fredrik. 100%. Men det här är inte ett proffs som har gjort. Det här är inte ett proffs. Nej. Jag säger bara kör. De har ju också gjort vi ser ett norrsken över Södermalm. Det är inte helt... Kan man fixa det också? Eller finns den tekniken? Ja. Sen, men lite mer, alltså jag tänker, hade Albert Speer fått det här uppdraget, då hade det nog sett ut lite så här. En slags pandang till Nationalmuseum. Men gud, jag kan inte välja, jag älskar den här också. Gör du? Ja, gud.
Ja, alla är i alla fall cool. Ja, inte Tre Den Kronor. här känns ju kanske mer lite smakfullare, men jag är för hela vägen, allihop. Ja, det här är framtaget av Bo Stein och John. Så det är proffs som har gjort det här förslaget. Men det är ju lite nostalgiskt. Det är väldigt nostalgiskt. Men hela den här diskussionen om modern arkitektur, är inte det egentligen en diskussion på något sätt om elit versus folkvilja? Jag sitter och tänker på vilken av de här nya byggena har liksom lyckats. Vilken är den senaste 5-1? Är det nya Slussen? Hagatornen. Ja, det är sant. Det är ju... Hagatornen är... Jag lovebombade Hagatornen här för en vecka sedan. Jag var faktiskt där igen och tog bilder, för jag mår så bra av att... Eller jag var på Karolinska, och då ser man Hagatornen från en intressant vinkel. Men det är ju, de har ju haft många problem. Ja, det är en mardröm att bo där typ. Ja. Men att stå utanför det beundrar jag ju. Men det är också ett av få... Det är redan stambyte tror jag, båda två. Det är ett av väldigt få projekt i Stockholm som är så här internationellt designade. Det är OEMI som har gjort det, Remo Koolhaas firma. Och vi har ju lagt väldigt lite fokus på det. Det är mycket regelverk, det är mycket kostnader, byggherrar ska liksom skära ner. Så även om på bildstadiet som man får se någonting om att det här är smart, det här är liksom genomtänkt, så skär man ner allt som gör det unikt och så får man en låda till. Och jag hoppas i alla fall inte att folk är arga på moderniteten så mycket som att kostbesparingar och överdrivna regelverk gör det svårt att bygga något annat än en tråkig jävla låda. Måste avskaffa den regelbaserade byggordningen. För alltid. Bra där. Ja, men grundproblemet är att alla som tjatar om att Stockholm måste behålla sin unika profil, sin unika skyline. Stockholm har inte en skyline. Stockholm har en horisont. Det är platt. Något måste kunna få sticka ut. Men det är ju det som är unikt. Att det finns en horisont. Och du tycker inte att det är värt att bevara? Jag tycker att det är tråkigt och jag blir provocerad av att du säger så. Förlåt. Men det är någonting med de här sekelskifteshusen, och jag tycker det är jättefint med sekelskifteshus. Jag tycker det är jättefint med osmanska byggnader i Paris. Vi kan inte bygga några nya sekelskifteshus. Nej. Det är en tids... Men det finns ju många som vill det. Ja, men det går inte. Paris har ju den här unika, vackra plattheten, men den finns inte i Stockholm. Jag vill inte bygga skyskrapor i Gamla stan förstås, men jag tycker att city, låt det få lite stalinistisk vansinne över sig. Det är liksom Stockholm City är som en blandning av, det är det sämsta av två världar. Det är så här östeuropeisk betonggråhet och socialdemokratisk småaktighet. Man missar liksom det pampiga stalinistiska. Om man missar det råkapitalistiska... Precis, Ja. Utan det är det sämsta av två världar. Så jag gillar verkligen, jag älskar kulturhuset. Övrigt så avskyr jag Stockholm City. Jörgen, har något att tillägga? Vilket är ditt finaste hus i Stockholm? Det var en intressant fråga. Det är kanske avslöjande svar också. Nej, men jag tänkte, alltså fotografiska blev ju ganska lyckat, tänker jag. För att det passade in i den omgivande miljön och det gillar jag. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. I veckan så gick Guldbaggen av stapeln. Storvinnare blev väntat och rättvist, får jag väl säga. Tareq Salehs Eagles of the Republic. Har ni sett Eagles of the Republic? Nej. En talande tystnad. Jag är småbarnsförälder. Inte jag heller. Jag har inte varit på bio på evigheter. Men jag blev sugen på att se hela trilogin nu faktiskt, för det är ju en trilogi. Och jag tycker ändå det verkar rätt coolt. Jag har sett The Boy from Heaven och jag tyckte den var fantastisk. Som så ofta är fallet när kultureliten samlas, handlar snacket mindre om den vinnande filmen och mer om hur kulturminister den sittande har agerat. Och nu är det många som är sura på Parisa Liljestrand för att hon inte var på plats. Fredrik, varför i hela friden skulle Parisa Liljestrand gå på Guldbaggegalan när hon ändå bara skulle blivit hånad och kanske utbuad? Jag vet inte, för hon gick ju inte på P3 Guld, tror jag. Och nej, jag av samma skäl kanske. Hon kommer nog inte gå på Grammisgalan heller. Så jag menar, hon är ju inte särskilt intresserad av kultur. Särskilt inte av film. Det är därför hon fick sitt jobb
för att hon inte är särskilt intresserad av kultur. Det är väl en medveten provokation att välja en sån person. Du skräder inte orden här i din kritik av jag menar bara att varför ska hon gå dit i så fall? Om hon är tillsatt för att inte bry sig. Det är ju meningslöst. Ja, men så kan man... Nu är det väl ändå lite väl hård. Men det här att gå på en tillställning där man vet att publiken är kritisk, för att inte säga hatisk. Är det, hur pass mycket valfrihet har man i ett sånt läge? Vad säger du, Jörgen? Ja, ett konträrt perspektiv kan ju vara så här att ofta så gör man ju den bästa läkaren till chef över kirurgavdelningen och den bästa journalisten till chef över redaktionen. Men en chefs uppgift är ju egentligen inte att vara in i detaljerna, utan det är ju utförarna som ska vara. Det är ju läkarna ska operera och chefen ska skapa förutsättningar. Den här fixeringen vid att hon ska kunna rabbla massa filmtitlar och böcker och så, jag vet inte om den är lite missriktad. Men svaret på din fråga, ja, det finns ju, kultur är ju mer än bara film, så att jag kan förstå om hon valde bort det den här gången. Agri, vad säger du? Kan du förstå henne att hon inte gick dit? Absolut. Varför skulle hon det? Men jag kan ju också förstå folk som säger att svensk film är på dekis och jämför med norrmännen och danskarna, och där satsas det och där skapas det liksom konstnärligt intressanta filmer och bla bla bla. Och vad gör vi? Varför inte vi? Och Sverige har ju varit ett föregångsland historiskt. Alltså vi är ju en filmnation från första början. Liksom. Några av de första riktigt bra filmerna skapades här. Många av den franska nya vågens filmer finansierades av SFI. Så vi har ju en historik som är djup och viktig. Och vi håller på att liksom bara sumpar det. Och jag skulle inte om pengar som allt annat. Kanske, men också fokus och intresse. Och det här är inte bara Parisa Liljestrand. Det här är liksom decennier av gradvis urvattnande av det som gjorde Sverige till en viktig filmnation. Tror ni att det är en smart borgerlig strategi att göra sig till ovän med den gnälliga kultureliten? Det kan det faktiskt vara, för att det var ju som Ricky Gervais famous words där var det på Golden Globe. De ringde ju öronen när man liksom hörde de här politiska takttalen. Det är ju som han säger, de flesta har ju tillbringat mindre tid i skolan än vad Greta Thunberg gjorde. De är inte i en position att liksom läxa upp folk om politik, för de hänger inte med. Som du var lite inne på, många av dem är ganska upptagna med sig själva, tror jag. Jag som gammal, höll på att säga, näringslivsjournalist, jag kan ändå reagera över att jag har varit på sådana här svensk näringslivs-event där det sitter 400 direktörer i publiken, och så går Magdalena Andersson eller Bosse Ringholm upp och håller ett anförande. De blir ju inte utbuade av näringslivet. Det kanske är så att kulturmänniskorna bara är ouppfostrade, Fredrik. Kanske är så att kulturmänniskorna dricker mer alkohol än näringslivsmänniskorna. Bra take på det ämnet. Jag tror verkligen det. Men det som är riktigt märkligt här är ju att vår minister för civilt försvar... Tänk så här, hur ser säkerhetsläget ut för Sverige just nu? Det ser rätt dåligt ut. Han har ändå tid att klaga... Carl-Oskar Bolin. Precis, Carl-Oskar Bolin har tid att klaga på skådespelare som klagar på att kulturministern inte går på Guldbaggegalan. Ja, men gubben ska ju bara ha en blogg. Det är det han vill. Han vill ju kunna uttrycka sig om massa olika saker. Ge honom en blogg. Ja, men återigen, där tror jag att, alltså, som Jörgen sa det, att det är nog ganska smart strategi från de här, vad ska vi säga, populistiskt sinnade, med all respekt, Carl-Oskar Bolin, sinnade Moderaterna och andra eller liksom högerpersonerna. Det är nog, man har en del att vinna. Man kanske tar lite väljare. Men jag tror inte att de här skådisarna är så well connected med folket, så att säga. Jag tror att de av många väljare, om vi ska prata politik, uppfattas som en ganska upphöjd elit. Med som bor på Södermalm. Men de gör ju det. Shop och Sally, bing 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 bing. Hörrni, det har varit rasande trevligt att ha er alla tre här i studion, men jag tänker inte släppa iväg er. Vänta med guldpengarna, Fredrik Strage. Du har inte gjort ditt jobb fullt ut. Du måste leverera ett köp eller sälj råd innan du får hugga in på desserten. Vad blir det? Jag säljer den här 2016-nostalgin som förekommer i sociala medier. Ja. Först skulle man dela en bild av sig själv från 2016. Och sen har det utvecklats till att man pratar om hur bra allt var 2016.
Och jag minns 2016 som ett förfärligt år, för det dog så många musiker. Aha. Först David Bowie, och så Prince flickvän Vanity, och sen både Freddie Wadling och Olle Ljungström. Och sen... Cohen dog väl då också? Ja, Leonard Cohen, och både Emerson och Lake från Emerson, Lake and Palmer, och Glenn Frey från The Eagles. Vilka var det mer? Ja, det var ganska många. Ja, men det var oerhört många. När man trodde att allt var över, då dör George Michael på juldagen. Jag vet inte, ibland är det så att man tänker att det kanske inte dör så många kända personer nu. Det är bara jag som är gammal och vet vilka alla är. Men det har varken förr eller senare för mig dött så många idoler som 2016. Allan Vega från Suicide. Otroligt band. Som försvann han också. Fife Dog från A Tribe Called Quest. Hiphopgruppen. We get it. Sälj den här 2016-nostalgin, tycker Fredrik Strage. Och då gör vi naturligtvis det. Jörgen, har du något köp eller sälj? Ja, men jag vill nog köpa skidåkningen faktiskt. För det är ju, håller ju på att utveckla sig till en fantastisk vinter detta. Och jag bor ganska nära en av de bästa anläggningarna för längdskidåkning i Stockholm. Och det är ändå väldigt härligt att sätta på sig laggen och åka ut och staka lite. Typiskt högpresterande man i mediebranschen som gillar skidåkning. Ja. Men jag håller med. Try it, you like it. Ja, absolut. Och jag vill också slå ett slag för skidåkning som tv-sport. Det är fantastiskt. För att inte tala om skidskytte på tv. Oj, det är grejer det. Ja, men det köper vi. Tack. Agri slutligen. Köp eller sälj? Jag köper. EU har historiskt haft några bra idéer, några dåliga idéer, men de har alltid varit väldigt dåliga på att formulera sig så att det blir spännande. GDPR, alltså tråkigt namn. Och de har ju den här handelsgrejen som heter ACI, som är Anti-Coercion Instrument. Jättetråkigt. Handelsbazooka. Alltså, äntligen! Det är någonting grejer vi det. kan gå igång på. Ska EU använda handelsbazookan eller inte? Jag är där. Mer sånt från EU. GDPR ska heta typ, hata inte ni cookies, vi hatar cookies. Och där tror jag att du har med dig de mest inbitna pacifisterna. De vill också köpa handelsbazookan och använda mot Donald Trumps USA. Ja, den köper vi också rakt av. Hörrni, stort tack för att ni var här. Det var rasande trevligt, men allt roligt har som bekant ett slut. Och det här är slutet. Välkomna tillbaka nästa vecka till Mammons rike. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFM. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.